lite, men det är klokt att göra det så får man lite bättre cirkulation. Det är aldrig för sent att läka. Nej, men du har helt rätt. Det är huvudet som är trögt. Kolla på en video med 17-årig kvinna som har helt ledbruten. Ja. 60 kanske var det. Ja. 70 var det. Ja. Ja. Ja, det är fantastiskt. Ja. Ja. Otroligt. Hörrni, nu om vi ser oss om här så ser vi faktiskt ett spår av Tarberg här. Och du står och håller i den. Det är alltså den gamla grindstolpen in till Tarberg. Jag kan börja med en stund. Nej, vi brukar, det är lite roligt att den står här, men nu är vi på väg in på Tarbergs inäger då liksom. Så här växte det ju ingen skog förr, utan här gick ju djuren på bete i mellanperioden då. Vi stängslade ju ut alla djuren som gick på skogen och betade, sen all inäger jorden slog vi till slottet då. Även om inte det räckte, vi var tvungna att åka till Iltäsjö för att få ihop. Men här kommer vi in nu på Tarberg. Nu är vi alltså framme. Och där borta, den där dungen, är ju gamla fäboden till Iltäsjö då. Det går den vi såg uppifrån där, när vi tittar över. Och här är stigen in nu då. Ska regissören gå först här? Nej. Ja, det är faktiskt alla få här, ja.